Det som betyder mest för mig är att barnen känner att det är roligt att vara här på förskolan. Att de känner att det de gör är vad de intresserar sig för. Och att vi utgår från vad de tycker är roligt att göra. Jag älskar mitt jobb. Jag känner mig tacksam över att jag får vara med och dela barnens vardag. När de vill ta med mig i deras upptäckande. Och när jag känner att de vet att jag tycker det är viktigt. Camilla, kom, säger de. Ta med dig iPaden så du kan fota. Det är nog det jag tycker är det mest meningsfulla med mitt arbete. Det betyder så mycket när man ser att det riktigt lyser i barnens ögon. När de håller på med någonting. De ställer bara vidare frågor och de vill komma med egna idéer om hur vi ska gå vidare i processen. Och de har jättemycket förslag och vi är där. Och den känslan när barnen själva ser sitt eget lärande, när de själva ser att de har utvecklats och vad de kunde innan. Och ja, då vill de veta ännu mer och de vill gå vidare och de efterfrågar hela tiden. Kan vi inte göra så här nu, säger de. Finns det så vill de att vi ska hjälpa dem med att plocka fram olika saker. Det är de som har idéerna och vi finns där och de kan gå hur långt som helst. Jag heter Camilla Karlsson och är förskollärare. Jag jobbar på Esperids förskola som tillhör förskoleförvaltningen.